Det första rådet jag skulle ge till ett företag som kämpar om sin försäljning, det är att upprätta det jag tycker är stommen i försäljningsarbetet. Det är någon sorts ryggrad för företagets försäljningsarbete, och det är egentligen 3 delar. Den ena är försäljningsidentitet, företagets försäljningsidentitet. Det är försäljningsprocesser eller säljprocesser, och det är försäljningsproduktion. Och om vi börjar med försäljningsidentitet så kan man beskriva det som att det är företagets manual på sitt egna försäljningsarbete. Den innehåller syftesbeskrivningen, det vill säga vilket syfte vi har med vårt försäljningsarbete, och gärna kopplat till kund också. Vad är det vi ska åstadkomma? Vi har grundprinciperna för vår försäljning, finns med där. Vi har organisationsstrukturen, och kopplat till det också egenskaper, kompetenser kopplat till den här organisationsstrukturen. Men vi har också lite mer övergripande, vad är vi står för som säljorganisation. Och allt det här, och det gäller också för säljprocesser och försäljningsproduktion, allt det här ska ju vara dokumenterat. Men det är oerhört viktigt att försäljningsidentiteten, att den här manualen verkligen är tydlig och finns tillgänglig för alla. Den andra delen då är försäljningsprocesser, och den stipulerar egentligen hur vi bedriver vår försäljning. Det är en taktisk förlängning av försäljningsidentiteten, men den beskriver då den taktik som vi har för operativa försäljningsarbetet. Otroligt viktigt, ett mindre företag kan kanske ha en säljprocess, medan större företag med olika avdelningar, Key Account Management och Field Sales, de kan ha sin egen säljprocess för respektive avdelning. Men det beskriver egentligen då hur vi arbetar från början till slut. Och den sista delen är försäljningsproduktion. Och för mig så är den är oerhört viktig och central. Och det handlar om ett förhållningssätt till försäljning som jag kan se när jag har varit ute som konsult, och även i andra bolag som jag har haft verksamhet i, att där har man en brist där man inte ser på försäljningen som en produktion som vilken som helst på bolaget. Utan man tror att någonting kommer ske automatiskt eller liksom bara komma av farten. Men det är inte så försäljning funkar. Försäljning är precis som allt annat, det är en värdekedja. Och den består av massa olika aktiviteter som i slutändan leder fram till exempel intäkter som blir en konsekvens av vår försäljningsproduktion. Men bara att ha den inställningen och se det som en produktion kommer ta företaget flera steg framåt. Och när man har de här 3, försäljningsidentitet, säljprocesser och försäljningsproduktion, då har man någonstans fått den här ryggraden. Då har man hittat en stomme som man kan utgå från, och sen efter det kan man börja skruva på detaljerna. Och det tar lite tid första gången man upprättar det här, men när de väl är på plats så kommer man direkt se en klar förbättring för försäljningen. Och sen efter det så kommer man kunna genomföra uppdateringar årligen eller vilket intervall man nu väljer. Men just att ha dem på plats initialt är otroligt viktigt.